Nej, där uppe ska jag flyga helikopter. Ja, där uppe ska vi ut och flyga helikopter. Ja. Ska vi flyga flygplan på tiden? Ja. Jag vill ha gärna. Nej, det är lite för långt. Inte jag. Vi åker först från Göteborg till Stockholm och från Stockholm till Kiruna. Nej men gud vad jobbigt. Varför åker inte bara från Stockholm direkt till Kiruna? Ja, men då skulle vi köra bil då till... Stockholm, ja. Ja, men det är billigare att flyga. Nu är jag inne. Snäll nu med. Jag är någonstans. Ja, Ebbas klasskompis. Mm. Ja.